ska ni vara och välkomna på er till Flimmer Duo som är tillbaka igen med ytterligare en fantastiskt bra topp. Har jag hört det där uttrycket för? Hej ska ni vara. Det låter lite bekant. Hej ska ni vara och välkomna på er. Det är någonting som... Jag vet inte om det var någon som sa fel en gång på 90-talet. Om det var jag eller om det kan ha varit... Möjligen. Ja, ja. Och sen har det spridit sig. Eller jag vet inte om det spridit sig. För nog 17 har jag hört det i alla fall. Ja, hej ska ni vara. Ja. Ja, tack ska du vara. Ja. Vi är tillbaka igen här och den här gången så är det inte något Sagan om ringen relaterat som vi har tittat på. Nej. Vi går ifrån där. Det här är ju en film som... Jag har sett den förut. Jag föreslog den här för att jag tyckte det kunde vara kul att se om den. För den här är lite party. Ja, ja. Och jag har ju inte... Jag trodde mig inte ha sett den förut. Men jag kände igen så mycket när jag tittade på den. Säkert någon annan som har recenserat den så du tittar på recensionen. Men jag kom inte ihåg särskilt mycket av den. För även om jag liksom koncentrerade mig och såg den, så är den lite rörig. Och jag tror att det kan ha att göra med att det här är en sån här film som man vill ha in allt i. Och den heter Unmasking the Idol. Ja, och på svensk VHS så heter den Jakten på guldskatten. Tror jag det var. Ja, och det här är den första filmen i en filmserie om nya James Bond som heter Duncan Jax. Just det, Duncan. Duncan. Ja. Och det var väl till och med så, för dels att den börjar ju med att de har James Bond-musik typ liksom på signaturmodell. De försöker väldigt hårt att lansera den här killen som en James Bond. Och sen så spelar han på casino och så satsar på det vanliga, 00. And seven. Ja. Och man bara, wow, du är så cool. Och det här är 1986. Så det här läget är det ju Roger Moore som är James Bond. Det är ju han som är Living Daylight och de rullarna. Ja. Det är där och de vill komma in. James Bond var väl på väg åt det här hållet också. Att det skulle vara lite coolt och lite liksom in med allt. Och det skulle ut i rymden och det var allt möjligt. Så han var med åt det här. Men han... Alltså den här filmserien som blev, alltså det är så intressant bara där. Det blev två filmer innan man la ner. Ja. Regissören har inte gjort någonting annat än de här två filmerna. Okej. Hjälten som spelar Duncan Jax har inte gjort någonting annat än de här två filmerna. Och ändå så försökte de så hårt. Den andra filmen heter Order of the Black Eagle. Ja. Är att förväxlas med Order of the Eagle. Som vissa gör. För det hade jag gjort. För om ni kommer ihåg i slutet av förra avsnittet så sa jag att vi skulle titta på uppföljaren till någonting vi hade tittat på. Vilket var helt fel. Inte bara det att vi inte hade sett den andra filmen. Utan att Order of the Eagle... Eller Order of the Black Eagle är uppföljaren till den här. Ja, medan Order of the Eagle är en helt annan film. Sån här Lost in the Woods och så dyker Simon Le Bon upp. Ja, och så får man inte blanda ihop det med Jean-Claude Van Damme-filmen Black Eagle. Nej, just det. Mm. Mycket bra. Så, men det som är kul med den här filmen är ju verkligen det att man försöker allt. Allting ska in. Ja. Han är rolig med sina one-liners. Han är ninja. Ja, han är hemlig agent och ninja. Och ninja, precis separat. Han har en ninja-skola. Ja. Och hans sidekick är en babian. Hans sidekick är en babian som är en ninja. Ja, visst. Ja, för i slutet av filmen så kastar babianen en kaststjärna också. Ja, givetvis. Så. Givetvis. Ja. Mm. Han har samma frisör som Chevy Chase. Ja. Han har en bedrövlig frisyr i alla fall. Och innan vi går in på storyn, den andra filmen Order of the Black Eagle är ju mest känd för det här klippet där en person blir överkörd av en bil. Ja, just det. Vi kan titta på det här klippet här. Men storyn här då, så gott det går att utröna, han är en hemlig agent. Ja, han bara är. Och sen så... Ja, sen så ringer hans chef och säger, nu är det dags för det här uppdraget. Nej, jag vill inte, säga han. Jo, du måste. Ja, okej. Okay. Och så vart det så. Han är lite nonchig sådär. Han är lite nonchig. Mm. Och då är det då den hemliga Scarlett...
någonting, ja. Scarlet någonting i alla fall. Det är ett gäng rödklädda ninjer i alla fall. Ja. De har massor av guld. Mm. Och det här guldet ska säljas till... Ja. Skulle du inte finansiera ett nytt världskrig? Eller precis. Det skulle... Någonting. Ja. Mm. Och Duncan måste dit och stoppa hela den här transaktionen. Ja. Och sen så händer det saker på vägen såklart. Mm. Lite sidequests heter det väl. Mm. Och just det här att han är både hemlig agent och världens bästa ninja med svarta kläder och en ringbrynja på huvudet. Ja, men det är för att ingen ska kunna hugga honom ett svärd i huvudet. Jag tänkte ju först att det är för att man ska se att det är Duncan Jacks ninjan som kommer. Ja, precis. Ja, ja. För jag vet de här gamla, de gamla ninja-filmerna med Richard Harrison som gjordes på nollbudget i Taiwan tror jag väl det som gjorde dem då i början av 80-talet. Där är ju alla ninjorna väldigt färgglada. Du har en gul ninja, en grön ninja och en röd ninja. Och då vet man att den röda ninjan, då är det Richard Harrison. Ja, och det, det och sen mascaran då. Lite som Fantomen, han ska vara lila för att han ska synas i bild. Ja, precis. Eller grå. Ja, fast grå var han väl på riktigt. Ja. Och lila blev han väl för att han inte skulle försvinna i serierutorna i djungeln. Ja, men sen när de gjorde Fantomen-filmen med... Och vad heter den skådisen nu då? Ja, pass. Ja, står i bild nu. Ja. Då var han ju lila. Ja, men i Sverige blå. Blå kan han... För ja, just det krävs det. Två färgstryck för att göra lila. Nämligen. Just, ja. Och därför så blev han röd i vissa länder som inte hade kommit lika långt som USA i trycktekniken. Och i Sverige blev han blå. Man valde liksom, en lila var han. Ja, men det är sidospår i alla fall. Det var sidospåret. Jag bara funderar på, var det också så att när han ändå var ute på en räd så skulle han vara skattjägare också? Han behövde hjälp av en person som han var på dålig fot med. Ja. Så att han skulle kunna komma åt en annan person som satt i fängelse. Mm. Men som hade kartan till den hemliga ingången till Scarlet-gängets hemliga näste. Just det. Allt detta bara för att saker ska hända. Ja. Och sen när det gäller genomförandet då, för det första så är det ju här, det är ju E for effort direkt. Jäklar vad de försöker. Det är mycket action, det är mycket saker som händer, det finns ingen död tid i den här filmen. Nej, och det är dessutom fullt av quickies, fullt med såna här scener som de slänger in bara för att han ska få se cool ut, få se rolig ut. Men han är ju ingen Roger Moore alltså. Nej, det är han ju inte. Och det intressanta med det här är ju då att, som du säger, han gjorde inga andra filmer. Nej. Men han är ju en duktig actionskådis. Och jag förmodar att han förmodligen har någon form av liksom... Han kanske är en karateman. Han kanske är en karateman. Ja. Liksom så. Han kanske är en så här, bara, jag är ninja. Och så ringde han till regissören och bara, du, vi ska göra en film där jag är en ninja. Fast jag är James Bond. Fast jag är hemlig agent. Ja. Men apropå hans utseende så tror jag nog att så här svart och fint hår hade han väl inte i filmen. Han var lite grå i filmen och sådär. Jag vet faktiskt inte, men han har definitivt den där frisyren. Ja, Chevy Chase-frisyren, ja. Ja, och sen är det mycket ninjer med svärd och sånt, men jag vet inte om det var någon som faktiskt hade svärd i filmen. Det hade ju varit en fördel om de hade haft svärd, för då kunde de göra processen kort. Med. I övrigt så är det här en korrekt... Alltså, du har flygplan här, det är flygplan i filmen. Luftballonger, det är luftballonger i filmen. Tjej, det är en tjej i filmen. Men vänta nu, vem är det, apan som håller i pistolen? Ja, det är apan som håller i det pistolen. Det är felaktigt. Fast han har ju ljuddämpare på sin pistol. Men apan, han gick ju inte och mejade ner folk. Apan sköt ingen med pistol. Och så har du den här blonda tjejen här då. Mm. Och sen så, det finns inga Scarlet. Det finns inga av de här skurkarna på det här omslaget. Nej. Och det här... Det här kanske är lite av en spoiler. Ja. Men det, å andra sidan, det är inte viktigt. Jag räknade det ut det med arslet. I öppningsscenen där han ska vara cool och häftig så går han in på ett kasino som du sa, satsar han på dubbelnollan och sjuan och så står han och pratar med en tjej vid det här spelbordet och de hamnar i säng och bla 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 så här. Och hon bara vad sa hon? Var det du inblandad i det här som hände förut? Han bara, jag vet inte vad du pratar om, låtsas som ingenting. Samtidigt så går han ut och bara ninjar ihjäl folk på öppen gata som hon ser. Och sen så ser man henne aldrig mer. Nej. Och skurken talar hela tiden med en röstförvrängare. Ja. Man bara, undrar vem det kan vara.
Men han är ju ändå, alltså han kan ju alltså han är ju inte helt handfallen bakom eller framför kameran. Nej, och det är det som är så intressant. Han måste ju ha gjort mer grejer. Man kommer inte in och gör sin första film från ingenstans och kan skådespela. Nej, för den här filmen tillhör ju kategorin att det är så dåligt så det blir bra. Men det är ju inte det att han är världens sämsta skådis som är problemet, utan det är ju det att alltså filmen är kalkonig, regin är dålig och premissen är löjlig. Det är ju det som gör att den här filmen... Ingenting är rimligt. Ingenting som händer är rimligt. Men han sköter sig ju hyfsat bra framför kameran. Fighting-scenen är ju okej och sådär liksom. Ja, men sen var det är det här klassiska också. Han åker till högkvarteret och tittar, och då är det fullt med skärmar med lampor som blinkar så här för att visa klart. Att min sambo sa det bara, vad gör de här lamporna egentligen som blinkar? Och det går inte att avgöra, men de ska vara där. Ja, för att det är hans bas. Men jag tror att det var väl en metod ända in på 80-talet för att tala om att här har vi mikroprocessorer som jobbar. Och ska man vara lite ärlig så är det så att du kommer ihåg 6502 som satte Commodore 64, inte världens snabbaste dator. Men nu har de byggt en Mega 6502 som har de här lamporna som blinkar så att man ser hur den jobbar. Ja, precis. Men den jobbar ju i fraktion av klockfrekvensen för att den är stor, för att lamporna ska hinna gå av och på och sådär. Och vi känner igen det från War Games. Om vi bara ser en stor dator som ser ut som en stor dator gör, så ser vi inte att den jobbar. Den måste blinka för att vi ska förstå att den jobbar. Ja, går man förbi de här stora bandstationerna så måste ju banden rulla på så här. Då vet vi att okej, nu är det någon som läser data här. Alltså. Ja, precis. Nu är det viktiga grejer på gång. Fast på det här bandet finns det ungefär 100 kilobyte. Ja. Så att det är otroligt lite data på de här banden. Ja, och dessutom på den tiden var det ju inte helt ovanligt att en fil efterfrågades som inte satt på något av där banden. Och då kommer sommarjobbaren och måste montera upp det nya bandet. Ja. Ja, nej, fy fan. Det måste ha varit otroligt stress. Alltså man måste vara en väldigt avslappnad människa för att liksom, jag måste leta upp det här datat nu. Undrar vart det är någonstans. Nej, men, och sen varför vill de se? Det kan ju inte finnas något annat skäl än att vi som tv-tittare ska förstå att nu jobbar datorn med de här lamporna. För den som jobbar med de här datorerna, han har ju ingen som helst glädje av att det blinkar på honom hela tiden. Lampan på rad 3, nummer 4 där, den slocknar nu. Och då vet jag att... Ja. Alltså någon sån, och det här är ju 80-tal, så dessutom har ju man har ju uppfunnit terminalen med skärm och tangentbord. Ja. Och den kan ju lite, jobbet är utfört, kan ju det stå där. Ja, det kan stå så här, du sökte efter Bengt hittades. Ja, exakt. De här lamporna kan omöjligen säga någonting om någonting överhuvudtaget. Ja, och eftersom de blinkar så fort, är den ett eller en nolla på just den minnesadressen just nu? Ja, hur snabbt blinkade den egentligen? Ja, nej. men den är ju lite taffligt gjord som du säger, men samtidigt på ett underhållande sätt. Det är liksom inte så här, åh gud, utan det är mera hopp. Och med tanke också på i förhållande till budget så har de ju klämt in väldigt mycket i den här. Sen är det inte jättesäkert. Jag har ju sett, även om det var länge sedan nu, uppföljaren Order of the Black Eagle, men det är inte säkert att det blir flimmerduo och material. Den är märkbart sämre än vad det här är. Och det tycker jag är lite tråkigt, därför att Där har man glömt att det ska vara kul. Ja. Och det är mycket scener av typen vi skjuter en massa på ingenting. Eller, ja. Det finns nästan inget sånt här, utan varje scen gör någonting. Sen får man ju fundera på mottagandet av filmen back in the day, därför att vi ser ju den här när det har gått ganska lång tid. Ja. Så därför så kan vi ha större glädje av att fler saker har blivit löjliga över årets lopp. Men de som såg den här i förhoppning om att få se en seriös James Bond-film, hur sjutton kan de ha reagerat? Vad var det stod på omslaget? Han var häftigare än James Bond, han var häftigare än Indiana Jones och han var häftigare än Mad Max stod det. Och jag vet inte var vi fick Mad Max ifrån i det här läget, för han är inte ninja på något vis i alla fall. Förmodligen så var det ett namn som film sålde enligt filmindustrin. Så, 86 var det, och det är det året efter Thunderdome. Ja, precis. Ja. Och, så jag undrar,
vilken reaktion det ville de ha och vilken reaktion fick de av den här stackars biopubliken som gick och såg det här? Man skulle ju ha pushat istället att här är James Bond fast ninja. och då tror jag att den hade gått bättre på bio eller på video. Jag vet inte om den här gick på bio, men jag sökte på filmcensuren och det fanns ingenting där om att den skulle ha varit klippt eller så. Nej, det är en ganska harmlös film egentligen. Det är mycket action men inget som är farligt i den här. Det är inte 15-årsgräns i England ser jag här. Ja, visst. För jämför man till exempel med... Ja, men det är lite kaststjärnor och sånt där och det får man inte hålla på med. Ja, men ta första snuten i Hollywood som börjar med en regelrätt avrättning. Det är en film för vuxna. Direkt våld har du ju inte den här. Nej, det här måste ju vara en PG-grej i USA. Ja, med deras matmät. Och det där var ju en sån här grej som du tyckte ju att nya snuten i Hollywood, 4:an, var rätt okej. Okay. Mm. Jag tycker 3:an också var rätt okej, men de gör ju någonting helt annat än 1:an och 2:an. Ja. För 1:an och 2:an är ju grövre filmer. Det är mer snusk, det är mer våld, det är mer liksom pang på rödbetan där så att säga. Medan, mer 80-talet. Ja, medan 3:an och 4:an är ju mer av familjefilmer. Ja, men och jag vet inte, inte gå in för mycket på ett sidospår, men Snuten i Hollywood 3 har jag alltid tyckt vara en okej film. Ja. Och jag förstår inte varför det får så mycket skit, varför det är så många som tycker att den är så mycket sämre. Ja, så, nej men jag håller med. Jag tycker det är som folk som hatar Alien 4, den är toppen. Nej, men det är ju en film som är mycket sämre, men den är ju fortfarande en okej film, precis som jag tyckte 4:an var. Mm. Här dalade fort och uppenbarligen så tyckte man att trots att man lyckades hålla ner produktionsbudgeten så var det inte lönt att fortsätta. Nej. Det kan ju inte ha varit så att man liksom går ut så här all in och sen bara lägger ner om man själv inte är väldigt missnöjd med feedbacken man får tillbaks. För de har ju försökt hårt här. Ja. Helt enkelt. Ja. Musiken också. Ja. Titellåten. Ja, det är ju, vilken grej. Det lät ju som att de försökte liksom göra någonting som Shirley Bassey eller något sådär. Ja, precis. För att man skulle tänka på James Bond. Ja, fast man fick inte tag på någon som kunde sjunga. Nej. Nej, sen, James Bond ganska länge, alltså från starten och en bra bit in på 80-talet, så var ju vignetterna alltid nakna tjejer i silhuett. Ja. Hela tiden, film efter film efter film. Men den här hade väl, vad jag minns, var väl inget oanständigt. Nej, det var, fanns ingen naket i den här. Ja, de var väl avklädda när de låg där i sängen i början av filmen, men det var ju ingenting, man visade ju ingenting. Nej, precis. Utan... Så det är också någonting att då vill man inte spinna vidare på det där, men man vill ändå vara James Bond. Ja, men då måste vi ha mer action istället. Eller fler skattjakter och mer guld och mer explosion. Och en apa. Ja, precis. Och en apa förstås. Mm. Det här... Det är snart dags att vi ska börja tycka... Jag tror att vi får gå in på omdömet här. Och jag tänkte nästan gå in på och försvara mitt omdöme, men det är ju du som ska börja, för det här är ditt val. Ja, jag säger ju som sagt igen att den är for effort, så det kan låta lite högt här, men jag säger 3 av 5. Och anledningen till att jag säger 3 av 5 är ju för att den har fått en ganska stor dos av den här ofrivilliga komiken som... förmodligen fanns till viss del redan 1986, men som har vuxit ut efter att normer har förändrats och sådana saker. För idag så skulle man ju ha, om man skulle göra en sån här galen grej idag, då skulle man ju ha Brad Pitt eller något sånt där, eller Tom Cruise eller något sånt där. Någon som är genuint snygg och som men här brydde man sig inte så mycket om det. Och det kan, utan de tog den killen som de tyckte passade, och han ser ut, ser man honom som hemlig agent så passar han in, för han kan ju liksom posera som en vanlig människa, vilket inte Brad Pitt kan göra, för alla ser ju Brad Pitt när de ser Brad Pitt. Så tack vare den underhållning jag får av att se filmen, jag kommer nog inte se den igen på länge, men det var roligt att se den, så säger jag 3. Om man skulle göra den här filmen idag, då har du ju
nog väldigt stora problem att hamna i rätt tonläge, i det tonläge som den här filmen är. Därför du har helt rätt. Du har helt därför rätt. Att den här är... Skulle man göra den här filmen idag, då skulle man luta mer och kanske nästan till och med falla in i parodi. Ja. Och det är inte det den här filmen gör. Den här vill vara James Bond. Ja, exakt. Det är bara att komedin är ofrivillig. Ja. Jag har ju till exempel aldrig brytt mig om att titta på sånt där som Sharknade och sånt där, eftersom jag vet från början att de går inte in för att ge mig ett äventyr. De går in för att driva med ett fenomen. Mm. Men jag tycker att Piraya 3D lyckades ju bra. Ja, men för där hade du ju någon... Den var tillräckligt seriös så att de kunde få den komiska effekten av att nu gör vi för mycket här liksom. Och de lutar de ju rakt in i skräckbiten. Alltså, början är kul. Ja. Och sen mot slutet så blir det så här, herregud, det här är ju fasansfullt. Mm. Och den här filmen, den visar ju hur cool han är. Ja. Och de har flera liksom one-liners som är meningen att han är rolig här. Ja, vi etablerar att han är cool. Att han är cool. Mm. Men det är aldrig menat att göra narr av agentfilmer på något vis. Skulle man göra den här nu, då skulle de ta in någon och skriva skämt. Ja. Massor av skämt liksom. Och det blir fel. Och jag tror att det är möjligt att göra en sån här film idag, men jag också tror att det skulle vara väldigt svårt för någon år 2024 och göra en seriös agentfilm på det sättet som en Roger Moore-film var på mitten av 80-talet. Vi har ju sett vad som skulle kunna komma idag, för du har ju den här filmen som jag tycker är bedrövlig som heter Spy av Paul Feig, eller vad han heter. Melissa McCarthy. Spy som den heter på svenska. Och jag förstår ju vad de försöker göra. Det är bara det att de försöker för hårt. Det är för mycket snusk, det är för mycket... Alltså, jag tycker det kommer ut grodor i hennes mun hela tiden, så man kan inte koppla av och se filmen. Melissa McCarthy är en bra skådis. Oh, ja. Problemet är när hon släpps lös att improvisera. Och det var ju ett problem vi såg även i Ghostbusters-filmen. Ja. Som baserades... Det var också Paul Feig, så det var ju liksom så här, ja, men nu har vi ett gäng roliga tjejer här, improvisera nu för vi har inget manus. Och det funkade i den första Ghostbusters därför att de hade Bill Murray som är en utmärkt improvisatör som tänker nyskapande annorlunda saker, medan de här tjejerna som vi såg då i de som är Spy och så vidare bara spottar ur sig saker. Det finns inte så mycket tanke bakom. Och Ghostbusters vågade ha pauser i sig, alltså spökligan. Medan Tjejbusters, där var de nästan rädda för att det skulle bli tyst. Mm. Så att istället för att säga någonting som var roligt så pladdrar man för att få tiden att gå. Och till exempel här, jag hoppas det inte är ansjovis på pizzan för då fiser jag liksom. Gud, så roligt. Ja, precis. Skrev du den själv? Det blir ingen Oscar kanske, men väldigt bra skämt. Sen vill jag ju bara säga att Paul Feig gör ju inte bara skit. Har han ett bra manus och gör en bra film. Hans senaste heter ju Jackpot. Mm. Med Awkwafina och John Cena. Och den handlar ju om att i framtiden så kan du vara med i ett lotteri och vinner du massor av pengar, vinner du lotteriet, då har alla andra som har en lott 24 timmar på sig att mörda dig. Ah, coolt. Och den var jättekul. Den var jättekul alltså, så det måste jag säga. Det var Paul Feig senaste, den tyckte jag var kul. Tre tuppar. Men det här är tre tuppar. Vi är överens. Ja, nej men jag vill inte ge den tre tuppar för att det här är liksom inte min typ av film. Men den har... Det går lätt att titta på liksom. Ja, precis. Men sen har du Order of the Black Eagle och då bara... det var inte. Det är bara den här killen som blir överkörd. Ja. Den biten. Ja, bra. Om jag minns rätt så då körde nog den på Red Letter Media. Och då loopade de bara det 20 gånger eller någonting. Ja, men då får du ju en bra film å andra sidan. Ja, då har vi snackat om Unmasking the Idol från 1986 med Duncan Jacks i huvudroll. Det är skådespelare med själva Duncan här. Ja, kanske är det. Vi återkommer igen om 2 veckor med någonting helt nytt och glöm inte att lyssna på våran podd Inte en singel som kommer ut varje tisdag because it is the bästa podden. Tack för att ni tittade, skål! Skål! Adjö!